23. 23. 24. Vad har du? Jag har 35. 35 har han ju. Ska du stega fram och ändå nummer dit? Om du lugnar nummer. Lite frun så har vad du det sen. Jag går inte undan för någon. Nej, jag bara lugnar dig lite. Nej, jag ska inte lugna 26. Dig. 26. Då säger en gammal man här bakom. Det kan finnas andra folk i butiken. Var är ni? Hallå! Vill ni köpa kött får ni fan komma hit! Det här funkar inte. Vad hade du? 35? 27. Ja, nu fixar jag detta. Du, Magnus här. 28. Flytta dig. Här kan man inte vara inne. Jo, jag kan vara här. Nej, jag har tvättat händerna. Det är lugnt. Så. Där hade vi 35. Vad vill du ha? Ja, jag ska ha lite till lunch. Till lunch? Ja, men jag hinner inte stå hela dagen. Ta detta laxbettet, det är lättugget. Gå nu. Men nej. Och sen, vad är det? 48. Ja, det är jag. Jag tar två stycken ciabattas. Så gör man. Magnus här.